Hej på er och välkomna tillbaka till min kanal. Idag är första videon, jag är inte säker på att det är första videon som ni ser, men idag är första videon som jag spelar in med lite nya lampor och min gammel nya bakgrund. Det är många av er som har bett om en lite mer neutral bakgrund, så jag tänkte att jag skulle försöka det ett tag. Lämna jättegärna kommentar hur ni tycker att färgerna och ljuset och sådär är, så justerar vi. Idag ska vi prata om min absoluta favorit regnbågspalett. Det här är EYN, alltså By Beauty Bay, deras Bright Matte 42 Colors, och de har gjort om dem. Så här ser det numera ut. Det här är alltså Bright Matte 42 Matte Bright, och den ser ut så här nu. Så den har samma typ av layout, lite annat typsnitt och lite så. Och idag ska vi testa och se om det är någon skillnad på den gamla som jag har köpte när By Beauty Bay släpptes eller lanserades, och nu då när de har gjort om den. Som ni ser så är det mest en en förpackningsfråga. Vi får se lite. Så här ser den alltså i alla fall ut. Det är en stor enorm palett som ni ser. Den är rosa. Den har en stor fin spegel som jag ska försöka att inte blända er med. Super fin, och den går att bända hela vägen bort utan några större grejer. Och den har alltså då 42 stycken färgglada matta skuggor. Så jag kommer göra det här ögat, det vänstra ögat med den gamla, och det högra ögat med det nya, och jag kommer göra precis samma look. Vad jag ser så är det inga större förändringar i paletten. Om jag ser någonting mer när jag börjar syna dem så tittar vi. Oavsett så lämnar jag en reklamlänk till de här paletterna, eller den nya då, i beskrivningen. Det här är alltså den absolut perfekta regnbågspaletten. Jag har älskat den gamla. Jag tror inte att de har bytt formulan speciellt mycket eller någonting alls, utan det är bara en förpackningsgrej att de vill ha lite mer Beauty Bay nischat, skulle jag tro. Bland annat så har de lagt till nya Beauty Bay loggan både fram och bak, och de har skrivit en lite mer detaljerad beskrivning. Här står det: The ultimate collection of matte rainbow hued eyeshadow. This palette contains everything you need to experiment with the color spectrum. Combine pinks, blues, greens, yellows, purples for brilliantly bold bright results. With so many color options literally at your fingertips, the 42 color bright matte palette allows you to create and play with an infinite number of multi-dimensional looks. Every shade has an intense pigment payoff. The smooth buttery mattes glide on and stay on, blending seamlessly for color that lasts. So jag tänker helt enkelt att vi hoppar in. Så på min högersida då så kommer jag att ha den nya, och på min vänstra sida kommer jag att använda den gamla. Och så ska vi se vilken vi, om vi tycker att det är någon skillnad helt enkelt. Och så gör vi en himlans god regnbågslook. Som vanligt när jag börjar med en look så vet jag inte riktigt var jag ska börja. Men jag kommer bara börja, det brukar bli bra. Jag kommer använda två lite liknande penslar, de är inte identiska. Båda är från Luxy, och det är deras 121 mini tapered och det är deras 131 mini angled. Så det är små fluffiga penslar även om de har lite olika form. Så kommer jag helt enkelt att börja. Så på min högersida så kommer jag att ha den nya paletten, och på min vänstra sida så kommer jag att ha den gamla paletten. Så här alltså börjar jag då. Och jag kommer att börja med gult, tror jag. Och den heter fortfarande Hello Sunshine i båda paletterna. Det här är en färg som jag har använt jättemycket tidigare, som jag älskar. Jag tycker den är jättefin, super pigmenterad. En av de bästa gula i hela min kollektion. Jag är medveten om att den här jämförelsevideon kommer bli ganska svår att jämföra, men jag måste säga att jag tycker att den gamla paletten, den är inte riktigt lika skrikig som den nya gula. Om ni ser skillnaden så är Hello Sunshine i den nyare paletten betydligt mer gul. Den andra är mer senapsgul. De är jättefina båda två, men jag gillar den nya mycket bättre för den är mer gulgul. Och som sagt, jag vet inte om jag inbillar mig, men jag tror faktiskt inte det. Jag tycker att den här är lite skrikigare faktiskt. Mycket spännande. Jag ser till att de är utbländade helt, och sen går jag vidare till nästa färg, och då kommer jag använda Heatwave. Även den sitter på samma ställe, den ser likadan ut, fast jag tycker ändå att Heatwave i den nya paletten ser lite skrikigare ut där också. Så vi testar att applicera det, och jag kommer hela tiden bara använda samma pensel nu och bara color switcha av det, alltså i en sån här liten donut, så slår jag av pigmentet från förra färgen liksom. Okej, jag är mer övertygad efter färg nummer två att de har gjort någonting i alla fall med formulan i paletten, för att jag tycker även här att det är lite samma grej. I Heatwave är också lite mer klar, lite mindre, ja men den är mer klar helt enkelt än i den gamla paletten. Återigen, jättesvårt att säga om jag inbillar mig, men jag tror verkligen inte det.
Formulamässigt hur de bländar ut så är de jättefina båda två. Det är en av mina absoluta favoritpaletter, speciellt för 305 för 42 matta skuggor, helt fantastisk. Så jag gillar båda jättemycket, men jag gillar den nya bättre. Sen hoppar jag bara en färg, och här tycker jag också att jag ser en ganska tydlig skillnad i min nya palett. Här är Poppin' Poppy. Det är en röd, det finns två stycken röda bredvid varandra, men jag tror att Poppin' Poppy är mer röd, röd. Så jag kör samma pensel igen och bygger på Poppin' Poppy. Okej, tyckte inte att det var någon större skillnad på de här två alls faktiskt. Jättefina båda två. Jag får säga det, jättepigmenterat. Alltså jag tror bara att de har liksom twerkat formulan jättelite, för de är lite skillnad i pudrigheten tycker jag också, i hur mycket det slår upp i pären. Men återigen, jag kan inbilla mig, jag använder lite olika penslar och så, men jag tycker att den gula och den orangea är lite annorlunda. Men jag tycker inte att den röda är det, så det är inte säkert att de har ändrat på alla, men kanske några. Nu kommer jag ta ögonskuggsbas och en mindre pensel, bara det här igen ifrån Makeup Store, deras 403. Och sen kommer jag att skära ut mitt cut crease, eftersom jag vill använda så många färger som möjligt. Så gör jag dubbel yta helt enkelt. Så jag tar ögonskuggsbas, skär ut mitt cut crease, och så ska vi se vad vi använder för färger här näst. Det blir en riktig regnbåg idag. Åh, älskar ett bra cut crease, I really love it. Nu fortsätter vi att packa på skuggor, hörni. Jag kan alltid gå tillbaka till att blända och sånt efteråt liksom, om jag känner för mer. Jag tar en Luxy 211, det är egentligen en concealerpensel, men jag kommer börja med den i alla fall. Och sen kommer jag ta en till platt. På den andra sidan tar jag en MAC 242. Nu kommer jag i alla fall att packa på en grön, och jag tror att jag tar Slice of Lime. Även den heter samma sak i båda. Jag vet inte om det är någon som har bytt namn, jag tror faktiskt inte det. Utan vi kör Slice of Lime och packar på inre delen utav cut creaset. Färgen ser identisk ut, inga konstigheter överhuvudtaget. Vi går vidare med exakt samma pensel och en blå, och jag tror att jag kommer ta Pacific Dreams, som är en riktigt klarblå. Den är något ljusare förresten än en riktigt klarblå, jättefin. Här tycker jag också att jag märker en skillnad i färg. Jag tycker att den nya är mycket mer smooth för det första, så den är mycket lättare att applicera på. Den här är lite fläckigare, och sedan så tycker jag att den är lite klarare i färgen. Just saying. Vi går vidare med en, nu ska vi se. Vi går vidare med en lila, och den lila som jag tänker att vi använder, vi kör en riktig purple tror jag, alltså riktigt skrikig, och det är Purple Power tror jag att vi tar, som är en skrikig riktigt lila, och den heter likadant på den äldre varianten. Dock så ser den ut att ha lite skimmer i den gamla varianten, men inte den nya. Säger samma sak här med den lila som jag gjorde med den blåa. De har gjort någonting definitivt med formulan här. Den nya är mycket smörigare, mycket mer lätt applicerad, och den gamla blir lite fläckig. Absolut ingen katastrof liksom. Som sagt, jag tycker om de här färgerna. Jag har använt den gamla paletten väldigt mycket, men det blir väldigt fint alltså. Jag kommer nu att rensa upp med en sminkservett. Jag tror att vi ska lägga en liten eyeliner till faktiskt, och så ska vi sätta på ett par fransar. Så får vi se hur översminket ser ut. Sen ska vi fortsätta med basen lite, men ni ska få se hur det ser ut innan jag går dit. Jag kommer att använda Linda Piras collab med Your Lashes. Det har ju blivit en av mina absoluta favoritfransar. Jag ska beställa fler, för att jag antar att de är lite limited edition, eller? De är så jävla fina i alla fall. De ska jag använda sen. Men jag tänkte att vi ska göra någonting roligt på själva skärdelen, för att jag, hur roligt ett regnbåg cut crease är, så vet ni, känner ni mig. Jag behöver lite mer. Det här är Viva La Divas glitter eyeliner, och jag tänkte att jag tar en liten budget variant eftersom vi har billigt på ögonen. Och den här kommer jag lägga på själva cut creaset, sen kommer jag att dutta fast det här. Det här är ett regnbågsglitter i lite större kon, men inte jättestora, ifrån mitt favoritglittermärke som heter Glitternisti. Det är ett finskt märke, men de har så mycket fina glitter, och det här är så himla fint. Det heter någonting speciellt, jag kommer inte ihåg när jag beställde det här, men det är i alla fall, ser verkligen ut som konfetti liksom. Så jag kommer inte använda ett lim, eftersom jag inte vill ha så mycket, utan jag kommer använda glitterlinern som ett lim för det här glittret då. Så jag sätter det framför mig och förbereder det, och sen så börjar jag att dutta på grejer.
Jag använder också en av mina favoritdetaljborstar. Det här är en jätteliten pensel. Det är från Åhléns egna märke och det är deras Precision Lip Brush nummer 99. Men den är skitbra just för sånt där smått i dött. Glitter! Jag älskar glitter, jag tycker det blir så nice. Så där ser ni skillnaden. Det blir ändå ett ganska basic cut crease, blir ju ganska mycket mer roligare med ett glitter. Och det här glitter ifrån Glitternisti är så himla fint. I love it. Let's do it again. Jag gör det andra ögat och sedan så sätter jag på de här fransarna. Lägger på lite bas. Jag ska börja spela in en serie idag som jag tror att ni kommer älska. Och sedan så fortsätter vi. Hallihallå, nu har jag på mig basen. Den kan vi prata om en annan gång. Jag har ju börjat spela in en ny serie som jag är övertygad om att ni kommer tycka om. Och där är ögonen färdiga. Vad ska vi säga då? Nu ska vi se om jag kan hålla upp båda lite. Jag har foundation här till den andra videon som jag har låtit torka. Jag vill inte smeta av den. Så då ska vi se, om du har den gamla då behöver du definitivt inte den nya. Det är verkligen lite skillnad, jag ser nästan ingen skillnad på mina ögon, speciellt inte nu när det är färdigt. Paletterna är bra, jag gillar den nya förpackningen jättemycket, jag gillar den nya texten och allting. Så jag tycker det är jättebra att de har förnyat dem, men det är samma paletter. Jag tror möjligtvis att de har gjort lite mindre skillnad på dem, alltså några mindre liksom förändringar i formulan, men väldigt väldigt lite. Jag gillar verkligen båda. Jag kommer att ge bort den här gamla nu bara till en vän, eftersom jag nu har den nya och jag kommer inte behöva den gamla. Oavsett så tycker jag jättemycket om det. Jag tycker att de är, det här är verkligen, jag håller stoppa ner ena för att jag kommer glömma, eller jag kommer tröttna i armarna. Det här är verkligen marknadens bästa matta regnbågspalett. Priset är oslagbart, det är 300 kronor för 42 matta bra skuggor. Jag har använt i stort sett alla i den gamla paletten förutom kanske typ den svarta, vet jag inte om jag använt, men kanske antagligen. Och jag tycker att det verkligen är bra, ett bra företag som jag står bakom, bra palett, bra allting. Så att om ni är sugna på en regnbågspalett så tycker jag definitivt att det här är paletten för er. Hoppas att ni tyckte att den här videon var rolig och så roligt med ett litet regnbågsmoment. Ha en jättebra dag, tack så mycket för att du är här och tittar och stöttar och följer med. Så syns vi igen i min nästa video. Hej då!